lackera brandskyddet in i våran lokal. Nå tyckte jag att stabben såg ut som den skulle. Den gjorde det. Ja. Hur var det med fronten med Valmund? Ibland så kom det in en sån här frälsningssyster till Svensson och frågade ja. Är Svensson frälst? Frågade Svensson. Var han det? Nej du, den som blev frälst, det vart allt hon det. Halleluja, skrek hon stupet. Halleluja. Det är baron som betalar kalas. Jo, baronessan borde laga maten. Kan ni tänka er baronessan stå och laga köttbullar? Den fyllkajan. Hon duger ju inte ens att föda barn. Nej, det verkar inte bli någon arvinge på Valla. Om det nu skulle vara något att ärva. De tyska trupperna angripa över alla skådens gränser. Stäng av, Selma! Stäng av! Den tyska... Pommack! Åh, herregud i himmelen, vad ska jag ta sig till? Du kunde ju börja jobba till exempel, som Stora Småland. Ja. Han sliter och släpar där uppe i Tälje han. Men vad har han för det då? Han är stöttkär i Agnes. Akta dig vad de går hand i hand. Nu är du dum. Tänk om lilla damen kunde lära sig att hålla snattran för en gångs skull. Santé!